hår. Men, hej. Oskar. Det fina glaset. Nu ska till när man ska ta och riva. Två sådana där och tre sådana där. Det är tre, du ska orka alla. Okej, två. Det är du och jag och jag som är hungriga. Lite papper får jag. Ett plommon. Jag kan bli det åt om du vill. Hur många plommon får man? Men inte så många, tre. Det låter perfekt. Det tar jag också. Sen tar lite kaffe. Lite sånt här. Ja, det där är gott till det persiska tomatet. Jag tar lite sylta. Det här är gott till det. Vanliga och vackra fåglar. Mm,
misstagen är inte jag. Men låt oss gå vidare. Nya upptäckter väntar överallt. Ja, vilken lustig kör. Arakua, den här hackspetten är djungelns pajas. Kom tillbaka din bofing. Stora, stort utrymme. Den här som vi har skulle inte räcka och enligt beräkningen som någon. Det är väldigt ovanligt. Det är nästan att det är konstigt. Jag tror att det blev lite knäckt kanske. Knäck? Ja, men att det blev slut kanske. Det var den här tidiga morgonen. Och sen att det inte blev kanske någon mycket mat. Direkt på. Ser du? Det var samma. Välkommen in. Hej. Hitta något paket. Vad är det? Det är han komma in. Kom in nu, Tommy. Så du slipper bli så kallt. Vad är det? Men välkommen. Har du fått långt? Jag tror du får komma in i, måste visa en tomt nu och komma in i rummet. Kom in i stugan. Du får gå in i varma. Där är köket, det är tomten. Ska jag hjälpa tomten med något? Kan du vara? Back. Joel Patrik. Joel Patrik. Men du, vi ska väl bjuda in tomten in i vardagsrummet. Så ska det låta. Kanske inte ses så bra. Vi har en liten öppen eld här. Ja, men tror min tomten steg ut skorna. Han var det värde på att ställa en svan. Jo. Vill tomten ha en sol att sitta på? Ja. Det är så bra. Vi ska ha flera barn här. Det är många. Två snälla barn tror jag, men sen är det några snälla vuxna. Stora barn. Oj. Är du den här tomten från Finland? Ja. Jag var en sväng åt sin hår, men jag vet inte. Några pojkar som hette tre och de sa att hade varit lite dum i år. Jaså? Det måste vara en annan hus. Då måste jag träffa tre och få. Har du varit snäll pojke? Ja. Och svansen går på järnet så du håller på gård. Theo, sätt det här och du och Joel. Först är det hon. Åh, kyss. Först är det hon här. Ska du gå hem på tomten? Nu kommer en hund som vill hänga på dig här. Tomten. Åh, Gud. Jag hatar en att jag är här på vägen från Härnösand. Ja, och slår i diket. Låg i diket, ja. Stor dyr önskas Theo av farmor och farmor. Var det Theo som hade varit snäll? Ja.
Oj, det var ett stort paket. Oj, boj. Jag fick 300 kronor. Nej, jag fick 250 kronor. Hur är det upp paketet, Tomten? Titta vad mycket jag fick. Oj, jag vill lägga ner pengarna i kvinnan. Jag lägger in det här. Jag kan ställa dem uppe på spiskanten. Så. Bilen ska klara som mor och far. Oj. Så. Tack. Den ska klara av Kristina och Gud. Tack. Oj, vad snälla ni har varit. Det här var ett tomt paket. Ja, det kan jag ta. Joel. Jag ser inte vad det står. God jul, Joel önskar farfar Erik. Ja, det är besvärligt för tomt det. Oj, jo. Jo. Var det bra? Ja. Theo. Du har fått ett till paket. Ni behöver inte öppna. Ni kan vänta med att öppna. Ja, visst. Annars. Jag vet vad jag kommer få. Jag kommer få en... Joel, läs på i Theos paket är du snäll. God jul önskas Theo och farmor och farfar. Mm. Joel. Theo, lyssna. Vänta. Lara. Nej, Joel står det. Joel. Åh, farmor och farfar. Joel. Har du varit tok nu? Så hjälper tomten att läsa. God jul önskas Theo och farmor och farfar. Den där står det. God jul önskas Klara av Lars. Okej. Här står det bara god jul. Va? Här står det bara god jul. Det är också det. Var tog tomten någonstans? Om du önskar. Du kom till vän. Va? Upp i... Jaha. God jul vill gifta önskar Klara, Lars, Joel och Theo. Thank you, tack. Joel önskar mamma och pappa. Njutpaket. Här går det undan. Joel, jag kan ta ner. Oj. Den här står här då. Joel. Oj. Där står det med en sån här hemlig skrift på. Kan du läsa? God jul, Joel. God jul. Från Theo. Från Theo och mamma och pappa. Det här står det. God jul, tomten önskar Theo. Nej. Jaha, är det till tomten? Nej, det är mitt. Ställ dig bakom soffan. Det var ett stort paket jag fick. Försök inte, säger han. Ska du hjälpa tomten? Nej, den där är ingen julklapp. Det är smällkaramell som jag gör på skolan. Ja. Han lugnar ner sig. Ge den till tomten för att läsa om han kan. God jul, Rolf och Birgitta önskar Virbona. Myrborna. Ett par stycken. Åh. Jag trodde bara var här. Det fanns snälla barn. Men det har ju gått ända därifrån. Theo önskar trollen. Nej, tomten. Du. Theo önskar mamma och pappa. Gud vad mor. Du lät ju nästan arg. Ja, han håller på att bita ihop. Vill du ha någonting att dricka? Joel, har du börjat blanda sina paket också? Nej. Nu får du hjälpa. Ta det lugnt till Joel. Vad är det här som? Ja, men det är paketet. Svansen på hunden. God jul! God jul! Jag ska dra det snäll. Till Joel. Önskar mormor och mor. Tack mormor. Och Leo. Önskar mormor och mor. Får det till Theo? Ja, det var riktigt det. God jul! Lars! Hej! Jag önskar Klar! Oj! Två
små. Bara två. Du har en tom påse där. Absolut inte. Kalkyl. Men snäppet mindre var sån här 8 bara. Det fanns liksom... Men det är ju kul när jag ropar. Jo. Skulle man köpt en Skalektrix ungefär lika stor hade den kostat 2 500. Mycket bättre kvalitet och sådär. Vi ser många. Är det här någons... Ja, får jag fortsätta. Ja. Det var ju sådana här märklinjetågen fanns och då var ju märklin var ju bara ett billigare märke än märklin. Fleischmann eller vad det hette, eller kanske var märklin det, ja. Det var en billigare märke. Ja. Så märke kostar pengar. Länge, de har ju överlevt länge ändå, ska det man måste ju lyckas i sin marknadsföring. Kommer jag den polystyren fast det en bilbarn också. Så man kunde köpa delar på de mejs. Man kunde köpa liksom drev och sånt där. Man slets ut. Man hade sådana små lådor. Jag kommer ihåg att jag var så fascinerad av det. På den tiden när det lön. Målevitten. Ja, han är så... Ja, men... Ullmatta. Jag tror det. Nu kommer det se lite mörkt ut här ett tag, men sen när det torkar så solen får lysa ett par år på det. Hej tomte gubba, slå i glasen och slå sten och röra. Ja! Mycket bra! Kan jag ha den där? Raska fötter, springa tripp, tripp, tripp. Mamma har så bråttom, klipp, klipp, klipp. Julen klappar, lackas in. Dörren stängs för näsan din. Det är bara roligt. Pappa har gått ut i stan. Köper där en präktig gran. Den ska ägnas riktigt full. Första stjärna ut av gull. Nöttesen och äpplen. Sen är ju allting klart. Barnen rusar in med fart. Vem står där i pappas rock? Jo, det är vår julebock. Han har säkert klappar. Vad är det sen?
Snart är julmust. Ja, just det. Snart är glada julen. Snut, nej, men det ska vara en till vars dag man lagt. Vi kör sista. Snart är glada julen, slut. Julegranen bäres ut. Men till nästa år igen kommer han, vår gamle vän. Tid har han lovat. Ja!100. Minus 1000, det är ju 100. Plus 900 000. Ah. Wow. Lurigt. Det var lurigt. Jag bryter inte. Jag får. Tar du 10 apelsiner och tar du 0. Då har du inga apelsiner. Nej, men det var ju det som problemet. Det var ju 0 gånger 10. Då kommer ju matematiska reglerna säger att det är så. Så det här är egentligen inget problem, det är bara att man börjar sätta sig till 4. Ja, men det blev ju 0. Sen har man, då är det 0 plus 100. Då nej, 100. Nej, det är 0 gånger 100. Ja, då blev det 0. Sen fortsätter det. Men då är det 0 gånger 10. Och sen var det plus 100. Det var 100. Mm. Det var bra, jag hade bara 5 i matten. Det var inget. Hade du bara... Tycker en konstig apelsin. Ja.
Det här är också en hästen. Det här är en kreativ. Ja, det här har jag gjort på morgonen redan innan klockan är 9. Nej, klockan är 10 snart. Oj då. Vad är det då, kärle? Ja, det är då vad som är för kött. Snöslungan, vet du. Det här är ju bäst detta. Nu får min... Nej. Nej, Jalle. Tyst. Pump. Jobba pojkar. Svårt att få ett. Ungefär. Ja. Ni också. Ja, bra mörker. Vill du veta eller? Jag vill veta. Det här gör man. Nej, så gör man inte. Ja, det var bara bra. Men som vi har förstått minst av en jävla. Syns det medan, eller? Det går för det. Sudoku-specialisten. Det är den där. Den brukar tycka att det är kul när de kommer ut. När de är stekta och kommer ut.